Kas mi ta? Tror du folk har trillat där eller? Vad sa du? Tror du folk har trillat där igen? Ja. Den skulle ju varit i skrevet istället. Åh jävlar, vad super! Ja, det är nog det jag håller med, va? Ja. Det är lite de här också, det gör det. Ja.